Åh jävlar! Vad fan är det som händer? Vad gör ni för något? Detta parar ni här nu, är det det som sker? Sitt inte där fåglar när de håller på att para sig. Nej men vad gör ni? Ni lämnar dem lite privacy, vad är det som sker? Minecraft time! Minecraft time! Hej så allihopa, det är Simon och Sättig och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Det uppstår där hemma från mig. Är det bara fint? Och välkomna ska ni vara tillbaka till min Minecraft-värld. Är hatten rolig? Jag vet inte. Det är jävligt jobbigt att ha på sig. Men det är min, vad sa jag, utforskarhatt. Utforskarhatten är på. Och när jag lämnade er igår så hade vi ju precis... Jag hade precis råkat ha ihjäl min parrot, min papegoja som jag hade hittat. Ja, det var dålig stämning. Det kom en jävla creeper och så flög papegojan ner och sen så... Ja, den sprängdes. Men jag har skaffat mig en ny. Jag vet inte vad den är just nu. Det regnar och vi är i djungeln. Det ska finnas en blå papegoja någonstans. Där är den. Det här är min nya papegoja. Så att jag har löst det. Jag har en papegoja. Vi kommer inte åka hem tomhänta. Hey buddy, vill du ha lite... Kan jag mata dig mer så här i liksom... Nej, du vill inte ha mer seeds. Okej. Okay. Du slipper, du behöver inte äta mer seeds. Jag hör zombies och annat snoskelur i... någonstans här i djungeln. Jag vet faktiskt inte riktigt var de är. Vi klättrar väl upp här och tittar. Finns det någonting exciting som jag borde liksom hitta här i den här djungeln? Finns det någon tempel och sådana grejer? Because I don't know. Jag har inte hittat någonting än. Jag hittar min papegoja. That's about it. Det är väldigt dense här. Så det är ju väldigt svårt att hitta till någonting. Oj, det är oväder. Oväder på gång. Kan jag klättra upp här? Klättra uppåt! Yes, okej. Okay. Vi är uppe i trädet. Jag är inte helt säker på hur jag ska komma ner igen. Men vi är uppe i trädet så vi kan kika ut. Över vad vi har här i vår omgivning. Mer träd. Alltså, vad är det för jävla väder? Kan det sluta regna? Här är vi på upptäcksfärd och så är det pissigt väder. Där är för tusen en ko. Vad gör kon i djungeln? Oh well. Vad sysslar ni med där nere? Vad håller ni på för något konstigt liten dans? Jag tror vi kom från det hållet. Så att vi har ju mer djungel åt det här hållet. Vi har ju absolut mer djungel framåt. Alltså det är ju... Enda hållet är inte djungel på ju det här, men det här har jag ju redan sett, så att jag är ju mer intresserad av att fortsätta stanna i djungeln. Jag har ju inte mycket att varken vinna eller förlora. Jävulen! Det var nära ögat! Är det min papegoja eller är det en annan papegoja? Vill du också lite seeds? Hey buddy! Jag behöver så satans mycket seeds för att tämja de här papegojorna. Kan jag ha mer än en tom papegoja åt gången? Eller är det liksom en som gäller? Jag litar ju inte på att min papegoja, den andra papegojan jag har, den blåa, kommer liksom följa med mig hela vägen hem. Jag vet inte ens var den är just nu, så att det är liksom så här, de är inte så... Nej! Nej! Kom här! Jag kom tillbaka! Här var min vän! Du äter alla sidor, flyger du iväg! Vad är med dig? Jag vill att du ska vara min kompis! Varför vill du inte vara min kompis? Vad är ditt problem? Nu ger dig frön! Visst, jag dödade en papegoja innan, men det var inte mitt fel, det var creepers fel! Jag kan väl inte hjälpa att den känner att den ville offra sig själv för mig! Hur är det mitt fel? Här är min andra papegoja, varför sitter du här? Flyger du nu? Ja, jag kan be den sitta ner. Det ska jag inte göra, jag ska inte göra samma misstag som jag gjorde med min första hund. Men vi vill ha med oss mer kompisar hem, hör du? Kan du inte övertala... Hej buddy! Vi måste döpa dig också. Kan inte du övertala den här andra djur... Var ska du nu? Jag pratar med dig! Varför flyger du iväg? Hur ska du upp i trädet göra? Katastrof! Var är den här andra nu? Kom! Jag har 8 nya seeds. Jag har redan spenderat svinmycket seeds på dig. Så att nu ska du... Där är du. Nu ska du fan ta mig bli min vän. Yes! Se då! Jag har dubbla papegojor nu! Wow! Me and my team, me and my gang. Vi fortsätter in i djungeln. Fram med svärdet. Kan det här fruktansvärda vädret sluta? Någonting annat som behöver ske är att jag verkligen behöver bygga mig en säng. Har jag? Åh nej. Åh nej. Ah, shit. Ah, shit. Jag har ingen sköld heller. Dö! Du! Nej, var är du? Kom här din snusk! Kom här din snusk! Uff, gissades. Måste äta något. Vad har vi? Har vi något steak? Vi har stekt kyckling. Jag måste äta den kycklingen så jag får inte liv. Papegojorna! Var är ni? Där kommer ni! Yes! Hey! Captain Simon! Jag behöver verkligen bygga mig. Här är en boy! Jag ser en boy! Japp! Djungelsnosket! Det är djungelsnosk! Kom igen, andra papegojan, hjälp mig! Okej, utforskningshatten åker av nu för det är så jävla varmt. Jag hade på den i början, den kanske kommer på sig igen. Jag måste höra vad jag gör nu här, för att om jag dör nu.
Oj, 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 vad ledsen jag kommer bli då. Så att nu är det verkligen, det är caution som gäller. Oh my goodness. What is this place? Det är ju ett fort uppenbarligen. Är det här jag ska bygga mitt hem eller är det skitdåligt? Är det en dum idé? Jag menar, här är ju ett tak. Okej, okay. Vi bygger vår sån här så vi kan bygga en säng och sova. Ja, här är sängen. Nu sover vi. Ja, hej papegojan! Ja, och du är väldigt nära nu. Nu känns det ändå bra. Okej, okay, jag har sovet. Så att vi är liksom inte helt utlämnade om det skulle ske någonting. Okej, okay, och nu gör vi en sköld. Var har vi skölden? Där. Oh, det här behöver vi verkligen. Att jag inte har haft en sköld på hela tiden. Nu, så. Yes, nu kan jag försvara mig. Inget snoss ska komma här. Ska ta pilar på mig, vad är det? Här har vi köttet. Tänker det är köttet också. Så vi är förberedda när vi går ner i det här. Jag vet inte fan vad vi kommer möta här nere. Men det känns ju inte lovande. Det är en boy mitt ute i djungeln. Och en trappa ner i bara mörker. Det bådar inte gott alltså. Jag har varit nere i hål i den här världen. Och det är sällan trevligt. Ooh, baked potato. Oj, oj, oj. Kommer det här nerifrån? Oh my goodness, jag hör snusk. Jag hör snuskljud. Jävlar, det är jävligt mörkt här. Här är fan spakar och saker. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Det här känns dock potentiellt svinfarligt. Jag måste lämna alla saker. Allt sånt här skit som jag har hittat. Usch, okej. Okay. Först och främst. Light is needed. För det, it's too dark here. Det där ser ju inte bra ut. Det är ett hål där. Kommer den typ... exakt. Jag tänkte precis här, kommer den typ skjuta ut någonting på mig? Det gjorde den. Men jag klarade mig. Det var en fälla. Akta er fåglarna! Kom! Kom, kom, kom! Fåglarna! Fåglarna, nej! Kom! Kom, fåglarna! Jag tänker inte förlora er också. Var är du? Stanna där. Stanna. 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 Sätt dig ner. Sätt dig ner. Sätt dig ner. Stanna. Vad ska du flyga runt? Jag försöker. Här försöker man ta hand om dig. Så, så. Stanna där nu. Stay put. Det är farligt här nere. Jag ska gå ner och kolla läget. Jag vill inte att ni ska dö. Ni får vakta borgen. Vakta ingången här. Vakta borgen nu. Den där saken skjuter i pilar. Så att om jag går på den här sidan. Där är ju den här jävla spaken ju. Om jag tar bort dem. Där är en annan. Oh my goodness. Vad fan är spaken till den då? Vi tar den. Vad gör ni? Vänta, stopp. Vad gör ni här? Vart tog ni vägen nu? Hej. Var är ni någonstans? Vad fan sysslas det med? Jag hör snusk. Var är du? Birdie. Slåss min birdie mot någonting då. Det känns som det potentiellt gör dig. Hej, jag kommer att rädda dig. Jag kommer att rädda dig. Var är du? Var är Bluebird? Jag hör ju. Jag hör den skrika. Var är du? Du hjälper ju inte till. Jag hör ben. Och jag hör min fågel. Var är den någonstans? Vad gör de här jävlarna? Jag har ingen aning. Men jag tänker inte chansa. Sluta. Där är du. Vad håller du på med? Du gör mig så orolig. Va? Flyga runt och så är det massa skelettljud och skit. Jag var rädd du skulle dö. Flyga till mig när jag pratar med dig. Me fucking goodness. Okej. Okay. Loot. Vi hittar guld. Vi hittar bamboo. Det var inte så jävla bra loot. Men okej. Okay. Finns något mer noise här inne eller är det bara det här? Varför hör jag skelett? Var kommer de ljuden ifrån? Det är under till. Här är ju ingenting. Nej. Birdie. Birdie, I'm sorry Birdie, no! Nej, blir du rädd nu? Det var inte meningen. Du flög iväg när jag skulle hamra med min sån här pickaxe, förstår du? Okej, okay, jag hör ju en creeper hålla på och pysa, eller vad fan de gör. I'm not staying here. I had the turtles. Det var ju något jag skulle mata the turtles, men då behöver jag en sax. Hur fan gör jag en sax? Hur ser en sax ut? Är det ingen sax? Och sen så ska vi då... Jag kommer med lite sjögräs där så att ni kan lägga ägg och så ska jag försvara dem och sen så ska jag göra någon cool hjälm. Tydligen. Det är vad kommentarerna har berättat för mig i alla fall. Kommer ni, ska ni behöver ni bli mina kompisar eller något? De älskar mig redan. Ni var inte så svårflottade. Här kommer med advancement made. The parrots and the bats. De här är inte parrots eller bats. De är ju sköldpaddor, men absolut. Det är lite oklart vad jag ska göra med. Åh jävlar. Vad fan är det som händer? Vad gör ni för något? Detta parar ni här nu. Är det det som sker? Sitter inte där fåglar när de håller på att para sig. Nej men vad gör ni? Ni lämnar dem lite privacy, vad är det så skönt? Det är en bra idé! Snusket! Ni är snuskiga, ni är snuskiga! Nej men det är inte in i det, vad gör du? Vad gör du? Flyg iväg! Det är äckligt! Jag förstår inte vad det är som händer här. Tokerier!
Lägger ni ägg, är det det som sker? Jag hoppas det, jag vet inte riktigt vad det är som sker annars. Okej, och nu ska ju de här äggen försvaras. Men det är ju inte så svårt, det är bara att bygga runt, tänker jag. Så får vi ju inget problem. Här är äggen. Okej, jag ser att det händer saker. Flytta på den, birdie! Vi måste bygga en mur! Jag hör ju snusket. Kommer ni, ska ni stanna här? Alltså, behöver ni vara kvar här? Men varför, det behövs inte mer ägg, det räcker! Det finns ägg enough! Tack! Vi måste bygga försvar här, förstår du? Jag har byggt en boj! Till mina fantastiska sköldpaddor! Titta, vi har ett zoo-gungan här! Nu kläcks det saker. Vänta, trampar jag sönder dem? Du, jag hoppas inte du är dopp äggen. Var snäll om äggen nu. Vad ska jag göra med de här nu då? Vaktar du dina ägg? Hur länge ska jag stanna här? Vad ska jag göra? Behöver ni mer sjögräs? Där ligger lite och flyttar här. När kläcks äggen? Alltså, jag har så många frågor. Jag måste typ googla turtle eggs. Minecraft, för jag vet inte, jag förstår inte riktigt vad det är jag ska göra. The time until hatching varies, typically taking several days and nights. Menar det att jag ska vänta här i dagar och nätter? Upp! Nej! Min säng, din snoskelur! Alltså, ja, creepers alltså, vilka snosk de är. Det här blir ett konstigt sidequest som jag inte riktigt var beredd på att skulle ske, men absolut. Nu är vi här. Nu försvarar vi äggen! Nej men, nej, nej! Nej, du förstör äggen! Du förstör äggen! Bort! Dog du nu? Ah, men vad fan! Ah, jag är ledsen! Du förstörde äggen! Jag måste bygga in dem här. Min papegoja förstörde äggen. Och jag förstörde min papegoja i för sig. Whoops! Ah, jag är ledsen. Jag tyckte ändå minst om dig. Du har fan varit störig. Jag har ju en papegoja kvar. Du är ju kvar i alla fall. Jag har inget bra track record med de här papegojorna. Vad gör du? Kom här, du... Låt äggen vara för i hela fridens namn! Vi... Var är du nu? Var till vägen? Där. Du. Sitt. Sitt ner. Så. Nu lyssnar du på mig. Vi är här för att försvara äggen. Och vad gör ni? Ni sätter er på så de går sönder. Hur ska jag få ett turtle shell om ni förstör alla äggen? Ja men säg inte så dum ut. Det här går inte. Det går inte. Vi jobbar med inkompetenta fåglar här. Det är ett jävla mishmash av saker. Men nu är ju äggen ändå säkra, måste jag ändå säga. Jag menar, nu är de här. Vi har fyra små turtle eggs kvar. Jag vet inte hur många de var från början, men jag är ganska säker på att de var typ 10. Kan ni jobba? Idiot. Ni är idioter. Jag ska hämta min säng nu. Jag kan ju lika gärna sova in hos äggen som att sova här borta. Så ja, nu ska jag sova här uppe. Simon! Äggens försvarare! Ja, vad fan ska jag göra under tiden då? Nu vill jag ju typ inte utforska någonting, för jag menar... Ja, nu har jag ju inte sovit igen, för nu kommer jag ju spana från första början eftersom jag förstörde min säng. Okej, jag utforskar lite under tiden vi väntar på de här sköldpaddsäggen, för jag menar det kunde ju ta flera dagar. Men än så länge har det gått en dag. Och det har ju inte hänt ett skit där borta, så att... Nu får jag inte gå vilse bara. Det känns som det är stor risk att man går vilse här inne, för det, hur fan ska jag hitta ut? Jag tar aldrig slut, det är bara mer och mer och mer djungel överallt. Alltså om jag ramlar ner härifrån nu, då är det slut. Okej, jag vågar inte. Jag får panik, jag vågar inte. Alldeles för risky. Vi måste ha dem äggen. Jag kanske borde bygga en klocka så jag kan se hur lång tid det är kvar på dagen. Det har jag funderat på att göra jättelänge, så det kan jag göra nu. Ja, nej, där, titta. Usch, djungelsnusk! Ni är en djungelsnusk allihopa, bort med dig! Ja, du är fan nästan ett djungelsnusk du också. Du är borderline djungelsnusk, ska jag ärligt säga. Yes, okej, jag kan sova. Andra natten, nu måste de ju snart kläckas för tusan. Det har ju gått två hela dagar sedan de lades här. Hur går det? Hur går det egentligen? Det händer ingenting. Behöver de solljus? Nu gick ett ägg till sönder. Herregud, nu är det bara tre ägg kvar. Snart är det inte lönt att jag är här ens. Jo men det går bra, tackar som frågar. Verkligen, det är... Okej, en klocka vill jag bygga. Hur funkar klockan nu då? Jag antar att den gula kommer att passera liksom över, det är då dagtid. Ja, visst, så det är morgon nu med andra ord. Ja, det säger ju inte man jättemycket, men sure. Det är bättre än inget. Hur långt det tar för man fucking äggen och kläckas? Kom igen nu äggen, jag vill ha min hjälm! Jag har inte tid med den här skiten. Ska vi ta vår båt och utforska lite på håll? För nu har jag ändå sovit, så nu... Pirathatten är på igen! Pirathatten, utforskningsmössan är på! Vi åker och utforskar, jag kan inte bara stå där och titta på ägg som kläcks. Det är ju fan som att titta på när färg torkar, det är ju skittråkigt. Jag ser ett hål in i berget här, men jag ser också väldigt, väldigt, väldigt mycket lava. Jag har massa snosk. Var är allt det snoskelur? Jag hör hur det grymtas.
Här är som en liten naturlig balkong här, titta vad fint. Här kunde man ju bott. Man har vatten, man har lava, man har djungel, man har jättefint här. Det här är ju skittrevligt. Jag känner var jag än hamnar någonstans i den här världen, känner jag, varför bor jag inte här? Varför bor jag strandsnoppnäserna? Det här är ju inte kul. På det. Du är fast där bakom lavan så du kan inte skada mig då. Ja, kom här då, kom här med mig. Kom ut med det. Du kommer inte hit för det är skit i vägen. Kom ut med den. Kom ut med den då. Aj, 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 aj. Nej. Nej. Har jag något vatten med mig? Det har jag. Ah, shit. Okej. Okay. Ah, shit. Nej, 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 nej. Alltså jag och lava, vi är inte kompisar. Du kan flå på det hållet, men inte hitåt. Oj, jävlar, nej. För det är lava överallt. Nu är det lava överallt. Jag måste typ bygga för, jag kan bygga för där uppe. Hur blir detta nu? Utforskar vi en grotta helt plötsligt. Alltså, det här spelet, man bara kastas in i nya saker konstant. Man vet aldrig vad man ska välja att göra. Vad är målet med dagens video? Jag vet inte riktigt. Vad fan är min papegoja? Jag har ingen aning. Det är väldigt mörkt här nu. Titta hur mycket snösk. Usch. Usch och fy. Oj, oj, oj. Det finns ju potentiellt bra saker här nere med tanke på hur mycket fiender det finns. Kan ni komma upp här? Jag tror inte det. Jo, det kan de. Nej, det kan de inte. De ramlar ner. Fienderna kan de. Upp. Jävlar vad det är. Fölk. Nej, mass. Oj. Usch. Åh, herregud. Vad är det här hålet? Åh, jävlar. Nej, du. Chase! Chase på en fräs! Jävlar! Nej! Nej! Bort! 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 Snusk! Bort! Jävlar! Vad är det som sker? Vad är det här för jävla dödshål? Okej. Ska jag ens? Alltså ska jag ens? Det är så mycket skit här nere. Men det kan ju också betyda att det finns så mycket bra saker. Vem fan vet? It's a big mama cave! Jag menar, titta på det här! Vad är hela världen? Jesus Christ! Men jag ser ingenting bra. Jag ser ju bara skit. Och jag ser jättemycket monster. Det är lite järn, men alltså det är ju fan inte värt att riska detta fall. Jag börjar i och för sig inte långt härifrån, men alltså, som sagt, jag ser ju inga diamonds eller någonting sånt. Uff. Är det värt att gå ner här? Tveksamt. Jag vet inte. Jag håller på att bli kväll utanför också. Okej, okay, jag ska hem och sova först i alla fall, för vi vill ju först och främst. Vårt mission number one är de här skalen. Jag vill ha mina turtle shells. Äggen, vi måste ta hand om äggen. Det här är ändå en sekundär grej. Det här kan vi fan ta och göra i nästa avsnitt om inget annat. Hoppas nu äggen har kläckts. Kom igen nu äggen. Nej, det är ett skit! De är bara kvar i exakt samma jävla läge. Men solen är på väg ner, kanske efter denna natten. Vem vet? Så, går vi och lägger oss. Lille stenen i handen. Hur sitter den här hatten? Sitter den bra eller? Ser det bra ut? Va i hela världen? Vad gör du i min båt? Vad gör du i min båt? Ursäkta, det där är inte din båt. Det är min båt. Du kan inte ligga här. Kan jag ta med mig den nu? Oh my goodness. Jag tar med dig på mina äventyr, I guess. Åh, oh, hej! Vad i hela? Okej. Okay. Ska du bara följa med mig nu? Har du fastnat? Eller vad fan är grejen? Jag önskar att jag kunde ta med dig hela vägen hem till strandsnoppnäserna. Men alltså, det är lite väl långt att ro hela vägen dit. Jag vet inte ens var jag är i förhållande till strandsnoppnäserna. De är kanske skitlångt härifrån. Jag tror det är ett par tusen blocks i alla fall. Men ja... Du får väl vakta min båt här, I guess. Varför inte? Nu utforskar jag uppe på berget istället för nere i berget. För att alltså, där nere... De här grottorna, man får ju ångest. Alltså, det är så mycket snusk. Och det är så mörkt. Och det är så jobbigt. Och jag ser ingenting jag ville ha. Men här uppe är det snö och saker. Här kan vi kanske kika ut och se, vad ser vi för något? Vi lär ju komma typ därifrån. För här är det ju dens bara djungel. Där borta ligger våra ägg. Är det där? Okej. Okay. Okej, okay, nej, vi kom härifrån. Vi har gått här, över det här träsket. Kom in här. Såg den här flygande ön, för det kommer jag kommentera i gårdagens avsnitt. Gick förbi den här lavagrejen och vi hämtade en melon. Gick in här. Och sen har vi alltså gått så vi har gått som ett L. Inne i djungeln. Jag trodde jag gick rakt igenom, men det har jag uppenbarligen inte gjort. Och kommit ut på denna sidan. Okej. Okay. I see. Frågan är hur långt vi är ifrån vår portal. Det skulle kunna vara den här lejonkungen-klippan som är där borta. I så fall är vi jättenära. Jag har bara gått en väldigt märklig väg. För att jag menar, jag har ju ingen aning om vilket håll jag går på. Så att jag borde bygga en kompass. För då vet jag ju ungefär i alla fall. Vad kan jag göra med snön? Kan jag göra kul med dig? Vad kan jag göra med dem? Åh jävlar! Här har grisen! Vi ser om vi kan träffa grisen. Det var ändå nära. Vi träffar grisen! Okej, okay, men då vet jag i alla fall ungefär var vi är. Så man skulle kunna åka bort och titta här.
hur långt ifrån vår portal. Vi kanske är skitnära portalen i så fall. Det är fan svinnice. Det är ju jättenära till allt. Then I will be a very happy camper. Och jag hade bara ett hål. Captain Simon! Kung av the snapnose people! Nu även kung över sköldpaddorna! Det händer fucking ingenting! Jag vet vad jag ska göra annars. Jag är här, jag försvarar dem, jag har byggt in dem, jag tar hand om dem. Jag vet inte ens var min fucking papegoja är någonstans, den är försvunnen. En fucking sköldpadda har snutt min båt. Alltså, I don't even know what to do! Vad kan jag mer göra? Okej, nu har jag bestämt mig för att göra ett fiskespö så länge medan jag väntar. Jag menar, jag gör ju ingenting nu, nu väntar jag bara på de här äggen, att det ska hända något på de här äggen. Och so far så händer det ju inte mycket. Så nu testar jag bara att vara vaken istället för att sova för att se om det hjälper. Det kanske är någonting man måste vara vaken på natten, jag vet inte. Men vi är ju vid vattnet så jag tänkte om jag gör ett litet fiskespö så kan vi fiska under tiden och se om vi... Uff, nej. Då kan vi fiska och se om vi får något kul, tänker jag. Har vi fiskespöet? Yes, okej. Okay. Nu ska vi se nu. Jag går och fiskar, woo! Nu är det för fan två stycken sköldpaddor i min båt. Vad är det som händer? Sköldpaddorna. Fishing time. Kom och nappa på min lille boll där ute i vattnet. When you're slowly losing your mind. Det här avsnittet går inget bra. Jag försöker fånga saker, det går inte. Jag försöker kläcka ägg, det går inte. Allting går bara rakt åt pipsvägen. Kom igen nu då. Yes, okej, okay, jag fattar om man gör något. Tack så mycket. Kom igen då, låt mig fånga någonting bra. Jag vet ju att man kan fiska upp skatter och sadlar och grejer. Åh hej! Mer fisk. Här kommer något. Åh hej! Mer fisk! Well, det händer ju ingenting borta vid mina ägg för närvarande. Så jag tänker att vi ger oss ut här. Äggen är där borta. Jag tänker att vi bara åker rakt ut hit och ser om vi hittar någonting i vattnet så länge. Vi måste ju utforska någonting, så här kan vi inte hålla på. Det händer ingenting. Har vi något? Kul! What is that? What is this? Här är det ju någonting. Vad är detta? Ooh, exciting! Exciting! What is this? Är det en båt? Jag tror det är en båt! Oj, solen är också på väg ner. Inte bra. Okej. Okay. Har vi någon skatt här inne eller? Usch, jag hör sådana vatten. Oh! Japp! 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 Dö! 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 Har vi något här inne eller? Jag ser en kista! Oh my goodness, jag ser en skatt! Oh, jag måste annars igen! Men vad som finns i den skatten, det får se i morgondagens avsnitt! Tack så mycket för tiden, jag tyckte videon var rolig. Om du gjorde det kanske vi säger en video till, jag får ta två stycken till det här. Glöm inte att prenumerera på kanalen och sätta på notiser. Klicka på ringklockan! Så att du är med och ser de här videorna när de släpps och är med i det här Minecraft Time-gänget som vi är här. Då blir jag sjukt glad nämligen. Ett extra tack till er som likar, kommenterar, delar mina videos och prenumererar på YouTube-kanalen. Det betyder så himla mycket för mig och kanalen, hoppas jag verkligen vet. Så får ni ta hand om alla kings, kommentarer, jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hej!